finaljuryn här ikväll. Och vi kan säga att vi tre är alltså den sjätte jurymedlemmen. Spännande. Och vi har, ja, det ska bli väldigt spännande faktiskt. Och vi har ju då en jurypoäng att dela ut här tillsammans vi tre. Johan, ja. Hur tror du att finalisterna känner sig just nu? Ja, de känner sig förmodligen ganska nervösa. Men väldigt taggade också, tror jag. Mm. Att det är nu det gäller att leverera och verkligen försöka ta fram det bästa man har. Känner du dig taggad? Ja, som fasen faktiskt, måste jag säga. Det är lite så här skräckblandad förtjusning, men här ska bli kul. Mm. Det kommer gå jättebra. Lycka till alla tre. Mm, tack. Vilka är då kvällens huvudpersoner? Jo, här har ni finalisterna av Fame Factory 2005. Emma Karlsson. Alexander Sköld. Ida Pilgren. Pontus Assarsson. Patrik Ölund. Och inte minst Sandra Oxenryd. Ja, motsatser attraherar brukar det ju heta. Och den här tjejen är egentligen motsatsförhållandena personifierat. För bakom scenen så är hon en vän, liten viol, men på scenen så är hon hård som granit. Och med en robust näsring så är det oftast hon som tar tjuren vid hornen i rocklåtar eller små mjuka ballader. Välkommen på scenen till Fame Factors eget krutpaket med Cannonball Emma Karlsson! Alltså jag tycker du är skitbra. Låter otroligt rätt. Det här kommer gå långt. Vad har vi sagt om det här i näsan då? Was good but not good enough. Love sucks, I'm looking for that other stuff. Play. All right, you try, but you can't keep the habit.
alltså riktigt skönt att börja med en rockrökare tycker jag i alla fall. Det är liksom, ja, det är så här en final ska det vara liksom. Första gången man hör en sån här tung låt med ett sån här kanonriff, så jag gillar det här jättemycket verkligen. Ja. Och bra energi, hon hade väldigt bra energi tycker jag. Jag håller med, alltså hon kommer att kunna välta ställen ut i Sverige hon, alltså. Det är som skjuten rakt ur en kanon va. Emma! Kvällens rockigaste tjej. Jajamän. Ja, och kvällens rockigaste låt. Jaha då. Aha. Hur kändes det? Känns det skitkul. Var det det? Ja, jag vill gå ut igen. Ja, jag förstår. Ja. Hur var publiken då? Helt underbara. Oh. Det var så kul. Ja, vi får hoppas att du får gå ut igen då. Jaha. Ja, lycka till Emma. Tack. Han har trollbundit såväl tv-tittare som live-publik med sina dagboksberättelser. Tagna direkt från det egna tonårshjärtat. Söt som socker, men låt er inte luras. Under denna klädsamma blygsamhet vilar en vinnarinstinkt stark som stål. Var är du nu? Här är han, Alexander Sköld! Ja! Krubblar på min stora säng. Önskar du vara? Du svarar aldrig när jag ringde dig. Vad är det som är fel? Sist vi sågs var ju allting så bra. Vad är det som har hänt? Förstår du inte att du sårar mig när du gör så här? Du är den som jag vill ha. Du får mig må så bra. Så snälla visa dig, var är du? Du är den som jag vill ha. Du får mig må så bra. Så snälla visa dig, var är du nu? Veckan gick och jag försökte förstå vem du är för mig. Jag vet jag inte borde tänka så, men än så finns det kvar. Allt jag vill är ett ärligt svar så jag kan bli som förr. Du får mig hjärtat slå. Så snälla visa mig, var är du? Du är den som jag vill ha. Du får mig hjärtat slå. Så snälla visa mig, var är du? Den som jag vill ha. Du får mig må så bra. Så snälla visa dig, var är du? Du är den som jag vill ha. Du får mig må så bra. Så snälla visa dig, var är du? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Var är du? Du är den som jag vill ha. Du får mig må så bra. Så snälla visa dig, var är du? Tack så mycket. Tack så mycket. Jättekul att han har gjort en egen låt tycker jag. Han är stilig på scenen. Han har en lite speciell röst. Det tycker jag är utmärkande också. Att han, ja, han låter på ett speciellt sätt. Ja. Han har nog potential. Det har han. Absolut. Ja, det kan jag säga. Men... Alexander, hur kändes det nu att stå på finalscenen? Det var jättekul. Jättekul. Mm. Du, jag vet att du så himla gärna vill vinna. Ja.
Vad tror du om dina chanser? Mm, jag tror jag har chans. Tror du det? Mm. Ja, det är bra. Mm, ska du vinna då? Ja. Du sa förut att du skulle det. Mm, jag ska. Nu får du sätta dig ner, Alexander. Nerver spända som gitarrsträngar, ståpäls skakande knän. Ja, det är så jag känner mig nu. Då kan ni bara tänka hur de tävlande känner sig just nu. En av dem har haft en lite slingrig väg kan man väl säga hit till finalen. Och henne träffar ni alldeles strax. Vi ses. Kom här till mig. Det här är ett av de bästa uppträdarna jag har sett i Fame Factorys historia. Fy fan vad bra, Ida. Det är glädje, utstrålning. Ikväll glittrade hon som hela Vintergatan. Och ett grymt groove. Something, but this words just won't come out. It seems that when we're talking, I've got this food in my mouth. I turn around to walk away, try to hide my pleasant tears. Of course I stumble on the way, and I fall right down on my knees. Yeah, it's one of those days, I should have stayed in bed. Could I just have gone back to sleep instead? Cause today, I seem to lose my. I tried to find a place to hide. My feet refused to move when I tried to cross to the other side. Me and my girls were hanging, and I was pouring out my heart. And they all started laughing. You were standing behind my back. Hey, it's one of those days. I should have stayed in bed. Could I just have gone back to sleep instead? Cause today I seem to lose my. I really thought you'd blow me. Turns out those silly moments were just the ones that made you blow. Har du Lotta, nu är det final. Ja, det är det. Roligt. Det är otroligt spännande. Alltså, jag har verkligen försökt gissa vem som ska ta det. Och det går inte. Nej. Ja, det går inte. De är så duktiga allihopa. Ja, verkligen alltså. Mm. Hur sköter sig Ida nu då? Mycket bra. Ida har haft en otrolig utveckling på skolan från att vara en liten velmaja till att vara en tjej som vet exakt vad hon vill. Ja, men det är bra. Ja. Ja. Mm. Och vad har vi nu då? Ja, kom nu på Ida. Väg. Kolla! Ida! Hur var det att stå på scenen? Det var väldigt kul. Det var det va? Ja, det är grymt roligt varje gång. Är det dags för en tjej att vinna nu kanske? Jag tycker nog det faktiskt. Jag tycker det är på tiden. Mm. Alltså om du vinner ikväll, hur ska du fira då?
Oj, jag vet inte. Det kommer bli bra hur som helst. Jag är helt säker på det. Mm. Du får sätta dig ner med dina klasskompisar. Håller vi tummarna. När nästa finalist stod på den här scenen för första gången så fick han en riktig utskällning av juryn. För han såg mer ut som en scenarbetare, tyckte de, än en blivande popstjärna. Men efter det har han gått från klarhet till klarhet och gång på gång har han fått stående ovationer här ifrån publiken. Formtoppen är slipad och vinnarskallen nyfriserad. Come inside my world, Pontus Assarsson! Du är manlig, du är charmig, du sjunger bra. Det är nästan religiöst här. Fantastisk scenival, ta med fan orkan. Kul Pontus, det här blev jag glad av. You say that you're sorry about things from the past, and you have all your worries. But if I get the chance, I will run to this world is for you and me. I'll be waiting all my life just for you. All the things that you need is inside my world. Your pain and your sorrow I'll put on my side. Feelings can't hide. I will keep you mine. Never let you go. Come inside my world. I'll show you the things I see. Don't worry about it, no. This world is for you and me. I'll be waiting all my life just for you. Come inside my world. All the things that you need. This world is for you and me. I'll be waiting all my life just for you. All the things that you need is inside my world. Oh, this world is for you and me. I'll be waiting all my life just for you. All the things that you need. Ja, det är en sån rock'n'roll. Bra låt, han har gjort den själv också. Har du bett? Nu har vi sett fyra av låtarna. Ja. Mm, vad säger du? Ja, det är högklass på det. Mm. Måste jag säga. Vad säger du om Pontus som var sist här då? Det var bra. Det har varit bra hela tiden faktiskt. Jag måste säga, det är väldigt hög utförande klass på det. Mm, vad kul. Vad gillar du hans nya frisyr då? Ja, jag är inte van vid den här. Du har inte vant dig, men det är bättre än vad det var förut kanske? Ja, han ser ju lite mer rockstjärna ut faktiskt. Ja, men det är bra. Han var lite cowboy. Bättre att vara rockstjärna än cowboy. Absolut. Hör du, alla andra elever är ju så, de är ju så jättenervösa ikväll. Känner du med eleverna en kväll som denna? Det gör man alltid, för att man vet ju att alla vill vinna. Och det är samma med mig. Självklart har jag favoriter också. Och det är ju det som är själva poängen i tävlingen, att man har någon att hålla på lite extra. Här har vi honom. Ja, tjenare, tjenare. Hur var det där ute då? Ja, det var fantastiskt. Det var det, va? Ja. Var det någon drag?
Ja, det kan man väl säga. Mm. Hör du, du har din egen låt ikväll också. Jag har skrivit den tillsammans med Lasse Andersson. Mm, vad spännande. Ja. Det lät bra. Tack ska du ha. Mm. Hörru, vi håller tummarna för dig, för du sätter den ner så länge. Ja, tack. Och ta med dig Bert. Han är killen som lyckades med bedriften att locka ut Susanne Alvengren ur de gotländska Lummelundagrottorna i början av säsongen. Hans röst har liknats med en sträv och rökig brandmansbak. Med andra ord lämnar ingen oberörd. En stor röst och ett hjärta lika stort som Lapplands vidderna. Plats på scenen för Piteås egen Fred Flinta. Säg mig nu, Patrik Ölund. Jag blir alldeles varm i själen. Han är fantastisk. Rösten, charmen och självförtroendet. I love it, I love it, I love it. Dagarna som går ska läka mina sår. Kanske blir det så. Du lämnade mig kvar en tomhet utan svar. Du var allt för mig. Jag visste inte då hur svårt du kunde såra mig. Säg mig nu, vad gör vi med varann? Vad händer med vår kärlek som alltid funnit här så nära? Säg mig nu, vad finns det kvar för mig? En tomhet och en längtan som alltid funnit här så nära. Säg mig nu. Sökte någonting mer jag inte kunde se, inte kunde ge dig. Oh, du lämnade mig här i askan av ett liv som en gång var vi två, som en gång var vår död. Vägen utan dig.
så mycket. Otroligt bra sånginsats. Ja, jättefint. Ja, det här är ju, det här är ju som vi sa, klart starkaste. Han står och han förmedlar sin grej, det är själ och hjärta. Patrik. Malin. Stämde allt nu då? Ja, i princip tror jag. Jag har ingen minne av vad som hände faktiskt. Nej, jag skojar. Det var svart. Nej, det känns bra. Vad skulle en vinst betyda för dig? Ja, oh, herregud. Jag vågar inte ens tänka tanken faktiskt. Massor, framförallt personligt tror jag. Mm. Efter allt slit 15 år så här, så skulle det betyda lite mycket. Lön för mödan. Ja. Och du har hotat med en liten glädjetår också om det blir så. Ja, jag har ju svårt för det här med tårar, men då tror jag nog jag kan pressa fram en och annan faktiskt. Ja, det verkar trevligt. Ja. Ja, lycka till. Tack. Vi får se om Patrik lyckas ta sig vidare ikväll. Snart får han hård konkurrens av kvällens sista tävlande som är en riktig diskodrottning. Se strax. Oxenryd. Härlig scennärvaro. Rösten är klockren. En riktig popdiva. Fantastiskt bra. Jag kom på mig själv så här att man bara satt som fast. Ja, men på alla oss tre. Jag kom på alla oss tre. Ja, vi satt bara still. Och det är ju i positiv bemärkelse. Hon fångade oss. Ja, det gör det. Hon har star quality, absolut. Ja. Ja, nu är vi i stora salen här på skolan. Och här sitter ju Ingela, Anders och Micke som suttit med vår jury här under våren. Ni har ju väldigt stor del i att det blev just de här sex finalisterna.
Så jag kan väl kolla med dig, Micke. Vad tycker du om det här startfältet? Om startfältet? Jag tycker att det var ett fantastiskt finalfyrverkeri här. Det är nästan så att man skulle kunna tänka sig att man liknar den här Fame Factory-fabriken vid ett akvarium. Vi har två väna guppis i form av Ida och Sandra. Vi har en skygg liten skuggfisk i form av Alex. Och vi har dessutom då två stolta svärdbärare i form av Patrik och Pontus. Och så har vi då en tuff Black Molly i form av Emma. Och överallt där så vakar då en slug marulk i form av Bert. Ja. Vad får han alltid ifrån? Ja, det kan man undra. Han är king of the one-liners. Hör du, Ingela? Ja. Ska vi bedöma Sandra lite grann då, som var sist ut? Ja, precis. Vi som har suttit här då, som du sa, precis hela säsongen och följt de här eleverna från början till slut nu. Jag har lagt märke till ett fenomen. Och det är ju faktiskt så att när Sandra kommer in på scenen så slår hon på alla strålkastarna på en gång. Mm. Hon kan se lite blek ut sådär när vi tittar på genrep. Men så fort hon kommer in på scenen med publik, då är det som det bara lyser och bländar. Kommer hon? Och det tyder på en enorm professionalism, faktiskt. Eller vad säger du, Anders? Ja, du får också tycka till här. Ja, man kan säga så här att Sandra tar med sig någonting på scenen som alla artister och elever vill ha. Hon har X-faktor, hon har star quality. Och sen är hon makalöst vacker också. Och det ligger inte en blivande artist i fatet. Det är inte fyskam, eller hur? Nej, tack så jättemycket. Och dansen satt också. Ja, det gjorde det, men kanske inte. Jo, det såg ut. Det var något steg där som, ja. Ja, du stod och övade här förut, så jag är ju väldigt imponerad, måste jag säga. Du, har man kul också? Det är inte så att man bara är nervös, utan man kommer ihåg att ha kul. Nej, men alltså, det här var helt fantastiskt. Det var liksom det roligaste jag har gjort här någonsin. Vi får hoppas att du får gå upp igen sen. Ja, det hoppas jag verkligen. Ja, lycka till, Inga. Tack. Nu har ni sett kvällens sex finalister en gång, och det är dags för juryn att dra sig tillbaks och besluta vilka tre som går vidare till andra omgången. Men det var ju inte alla som tog sig hit till finalen. Förväntningarna och hoppet släcktes tidigt för vissa och i sista sekund för andra. Jag talar förstås om de som trots sin stora talang slogs omkull av motgångar. Nu är de tillbaka för en samstämmig hälsning. Det är alltid värt att resa sig igen. Rise! Rise, you can rise. Think about it day and night. Show me what you feel inside. Rise, you can rise. Know that you won't fight for this. Tell me I'm made for this. You can challenge the dream. That your heart will challenge. If you want him to see, now let's show. Lift your head up and take the chance. No, you won't regret it. Once you've begun, open this world, so don't give in. Show me what you feel inside. Rise, you can rise. Know that you won't fight for us. Tell me you're made for this. Oh, you're made for this. Thank you.
about it day and night. Show me what you feel inside. Rise, you can rise. Know that you won't fight for less. Tell me you're made for it. Den första som går vidare till omgång nummer två är... Patrik Ölund. Grattis, grattis! Vågar du hoppas? Ja, man hoppas alltid, men det är alltid så där man blir, ja, man kan veta att det är så säga. Du behöver inte säga någonting. Jag vet att du är ivrigt påhejad av hela din familj som sitter där ute, eller hur? Ja, det känns härligt att de är här. Det är ett härligt stöd så där. Ja, men det är bra. Ja. Hörru, upp på scenen med dig. Låtarna vi kommer att höra nu i omgång två har alla finalister tävlat med tidigare i veckofinaler. Efter en storslam i allra första veckofinalen var inte förrän i veckofinal 6 som han fick chansen igen. Den gången blev det 40 poäng och en seger med den låten. Strax igen kanske, för här Patrik Ölund! Jag har ingenting att dölja, och jag spelar inga spel. Och fast mitt hjärta en gång brustit, är min tro på kärlek helt. Och det finns ingenting jag gömmer i mig för dig. Oh nej. Här, se mig som jag är, det här är jag. Jag har kastat mina masker, och jag står för den jag är. Och det finns ingenting jag gömmer i mig för dig. Jag är den som du vill ha.
Patrik, den första att gå vidare till omgång nummer två. Den andra. Är Sandra. Grattis gumman. Tack. Känns det bra? Så jäkla bra. Hur snurrar tankarna just nu? Att det blir svårt att sjunga så känslosam låt när man är så himla glad. Och du som har så mycket energi, du vill ju dansa. Ja, jag får se om jag kan få till något. Jag är helt övertygad. Grattis. Tack. När hon sjöng den här låten i tredje veckofinalen så fick hon juryns alla tolver. En riktig fullträff. Och nu gäller det bara att göra om bedriften. One last goodbye, Sandra Oxenryd. When I'm right here with you, the world seems so far away. In a land of our own, so perfect, I wish we could stay. And slowly, tomorrow's drawing closer, I know, but until
Tack så jättemycket. Patrik och Sandra. Så var det en till. Någon av de tre kommer bli vinnare av Fame Factory. Och den tredje finalisten som går vidare till omgång nummer två. Och den sista. Är Pontus. Gött. Ja, det var gött. Men jobbigt att sitta där och bara vänta. Beror det på den egna låten eller den nya frisyren? Jag vet inte vad det beror på. Kanske jackan kanske. Ja, vi kanske. Ja, det kan det också vara. Hör du, vågar du hoppas på vinst? Nej, jag tar aldrig ut någonting i förskott. Nej, det kan man inte göra. Nej. Men kör hårt. Ja, det ska jag. Varsågod. Att man inte får sjunga covers i finalen ställde till det lite för Pontus. Så han var tvungen att hitta två helt nya låtar. Vilken tur att han är en så bra låtskrivare. Nu ska vi få höra It's a Different Story, Pontus Assarsson. Can hardly believe there is no way to compromise. It happened too suddenly tonight. Why didn't we find another way to make it right? Isn't it sad to say the word goodbye? Well now I see, finally, in a different story, love never ends. In a different story, we won't pretend. In a life, in a world, in a heaven on earth, in a different story, love comes first. Yeah. Hush, don't say a word about it now, just let it go. Not impossible, yes, I know. 'Cause now I see, oh, finally, in a different story, love never ends. In a different story, we won't pretend. We'll be right back.
Tack så mycket. Patrik, Sandra eller Pontus? Ja, hittills har de gjort sitt jobb lite i det tysta. De har antecknat, lyssnat, funderat. Nu är det då dags för dem att besluta. Jag pratar om vår finaljury, hur de ska placera sin 8, 10 och 12. Ja, här kommer juryn och jag frågar dig, Bengt. Var det svårt att göra det första urvalet? Första urvalet var jättesvårt. Det är ju så olika genres som de här artisterna, eller eleverna på väg att bli artister, jobbar inom. Mm. Så det gör det svårt. Mm. Jag vill påstå att den situation vi nu är i är inte lättare. Det var det jag tänkte fråga. Eftersom de tre här som har gjort sin andra låt har gjort ett väldigt, väldigt bra jobb i att göra det. Mm. Det ska bli väldigt spännande att se hur ni sätter er på. Det ska bli väldigt spännande, och det är dessutom så att det är inte bara tre olika genrer, utan det är dessutom så att vi är ju fem som sitter i den här juryn. Sen har vi då så att säga gamla vinnarjuryn. Mm. Och sen har vi publiken, så att jag kan bara säga vad som helst kan hända. Mm. Det ska bli väldigt spännande, och precis som vanligt så sätter ni era poäng helt individuellt. Ja, oh ja, vi är alltså isolerade, vi pratar inte med varandra. Nej, det är i juryrummet. Mm. Lycka till! Tack så mycket. De tre finalisterna ska då snart få sina domar. En kommer bli vinnare och kan bada i champagne. Och såklart ska ju publiken få säga sitt alldeles strax. Stor synd och skam att man inte kan ge 12 poäng till orkestern. Det ska inte bli långrande, men 30% tycker jag berodde väldigt mycket på, för det lyfter nog fantastiskt här ikväll. Det är ju eloge. Nog om detta. 10 poäng. Första omgången ikväll med den här artisten, den var rätt hygglig. Det var bussig framförande, och jag tyckte nog att kören hade mer drag bakom den artist. Och sen kom andra omgången. Det var perfekt. Jättebra. Scenen intog, så det var väldigt fin röst. Kanske väldigt likt många amerikanska förebilder, tycker jag kanske lite. Men eget material. 10 poäng till Pontus. Pontus, 10 poäng till. Upp i ledning. Och så 12 poäng. Och det var inte så oklart för mig de här två omgångarna faktiskt med den här artisten. För det var, man kan säga så här, stor show kan göras på många sätt. Litet format eller stort format. Det kan göras med så mycket glamour och rörelse, eller så är man lite lågmäld. Och jag förordar faktiskt naturlighet, och jag tycker att texten som bjöds av den här artisten andra gången var så signifikativ för denna. Har inget att dölja, spelar inget spel. Och det stämde kanske även i klädvalet, men framförallt en fantastisk röst. Sugiri, Patrik Ölund! Fick 12 poäng, också han på 20, och det betyder att Sandra får 8. Då säger jag välkommen upp på scenen till Peter Grönvall. Ja, de tre som jag hade som favoriter efter första omgången var också de tre som gick till final. Jag tycker att alla tre gjorde ett ännu bättre framförande när de fick upp igen. Men den inbördes rangordningen har ändrats något. Av lite olika anledningar. En är mångsidighet. Och den som får 10 poäng här har faktiskt ikväll visat mångsidighet. Och jag är faktiskt övertygad om att den här personen kommer att kunna hålla på med lite av varje. Hon heter Sandra. Sandra får kvällen 10 av Peter. Och sen är det övertygelse, och den här artisten är jag övertygad om kommer få plektrumet han slängde efter första låten och stiga värde. 12 poäng till Pontus. Pontus får en 12. Grattis, ledning just nu med 32 poäng. Näst ut i vår jury blir Anna Charlotta. Att välja bort någon i det här sammanhanget, det var lika svårt som om man skulle
var tvungen att tacka nej till någon av de julklappar man precis har fått. Det kändes oerhört tungt, men nu är det så här när det är final. Då är det spännande och det är svårt och det ska vara hårt att sitta i en jury. Min tia går till en artist som går som en kar. Han ser ut som en kar. Han har en kropp som en kar. Hur han kysser, det vet jag inte. Än. Men han sjunger som en kar. Eller snarare som 10 karar. Och alla de här kararna, de sjunger sig rakt in i mitt hjärta. Min tia går till Patrik. Patrik, 10 poäng av Anna-Charlotta. Och i toppen för mig idag finns en artist som jag tror har tillräckligt med vilja för att stråla vidare även efter skoltiden. Det lyser, det sprakar, det knakar. Det är omöjligt för mig att inte titta och inte lyssna. Med lika mycket glitter i ögonen som på stövlarna får Sandra min 12. Sandra får Anna-Charlottas 12. Ja, om andra ord så blir det då Pontus som får 8. Hur är ställningen nu? Ja, vi ser Sandra i ledning på 42 poäng. Därefter Pontus med 40. Och det är sån liten skillnad Patrik till 38. Ja, du måste vara otroligt nervös i Green Room just nu. Ja, vad säger du Sandra? Är du nervös? Ja, alltså, jag vet inte. Jag hittar inte ord. Det är helt sjukt det här. Men det är oerhört jämnt, eller ja, hur? Ja, det är jättejämnt och det ska det ju vara. Mm. I final, jättespännande. Mm. Hur känns det i din mage? Den är ganska lugn faktiskt. Skönt. Var efter Peter Palt. Ja, precis. Hur är det på den här flanken då? Mm. Vågar man liksom hoppas? Nej, jag gör inte det. Vi får se vad som händer. Jag hoppas att någon av oss tre vinner. Det hoppas jag. Och någon kommer göra det, jag lovar. Mm. Sandra, ja. Om du skulle vinna, då blir du den första tjejen som gör det i Fame Factory. Ja, det vore väl ganska coolt. Det vore coolt. Ja. Men vi får se. Jag tycker vi går tillbaka till juryn så får vi se hur de placerar sina poäng. Ja, vi har några jurymedlemmar kvar och då är Bengt Palmers för detta Fame Factory-rektor näst ut på scen. Mina 10 poäng går till en artist som står med båda fötterna på jorden men som ger sången vingar att flyga till oanade höjder. Artisten är tonsäker och förstår också att ingjuta dynamik i sitt framförande. Artisten känns trovärdig, pålitlig och ärlig. Eller som vi hörde honom sjunga, jag spelar inget spel. 10 poäng till Patrik Ölund. Patrik får 10 poäng av Bengt. Mina 12 poäng går till en artist som har detta odefinierbara det på scenen. Artisten har en förmåga att fånga in och ta upp rummet, har en vad som kallas grym pipa, vilket betyder fantastisk röst, och har ett självklart förhållande till tv-kamerorna. Artisten sjöng nyss om ett sista farväl, men jag säger välkommen till en framtid i artistvärlden. 12 poäng till Sandra Oxenryd. Sandra, tack så mycket Bengt. Sandra får 12 och åker upp i ledning igen. Det är så spännande det här. Sist ut i den vanliga juryn, finaljuryn, så är Nanne. Välkommen. Oj, det här har varit jättesvårt. Det är hemskt och egentligen skulle jag vilja att alla fick vinna. Men 10 poäng ger jag till en fullblodsartist som lika gärna kan jobba solo som popartist eller som huvudrollsinnehavare i stora musikaler. Den här artisten sjunger rakt in i hjärtat. Jag ger 10 poäng till Patrik. 10 poäng till Patrik. Resulterat han får 58 där. Och så har vi 12:an. Den här artisten visade sin bredd ikväll och kommer med säkerhet snart att ses i Melodifestivalen och en andra massa tv-sammanhang. 12 poäng ger jag till Sandra. Sandra! Grattis!
håller sin ledning fast där uppe. Patrik på andra plats och Pontus på tredje plats just nu. Men vi har ju en jurymedlem kvar, eller ska vi säga tre, fast de har en 8, en 10 och en 12 gemensamt. Jag säger välkommen upp på scenen, Anders, Magnus och Johan. Tre är ni nu, snart ni fyra, hur känns det? Det känns väl jättebra, tycker vi nog. Ja, absolut. Absolut. Ni ska ju då enas om det här. Har det varit mycket tjafs? Har ni tyckt lika? Ja, lite grann. Lite grann, lite ja. Lite tjafs. Mm. Vi ser vem som bestämmer då. Han står i mitten. Precis. Vi är ganska enade, säger jag. Mm. Nej, men alltså, vi vet ju exakt hur det känns för dem att sitta där nu och vänta på avgörandet. Vi har ju upplevt det och vi vet att det är ganska pirrigt. Och jag tänker faktiskt läsa våran motivering för 10 poäng. Och den låter så här. Den här artisten har en röst som knäcker de flesta. Artisten levererar sina låtar med säkerhet och ett lugn. Man lutar sig tillbaka och njuter. Och vi är säkra på att den artist kommer fortsätta att beröra oss. Vi ger 10 poäng till Patrik. 10 poäng till Patrik, vilket ger honom 68. Ja, och den där efterlängtade 12:an. Den här artisten har det där magiska i både rösten och i närvaron. Ja, instämmer. No. Och sen så säger vi så här. Som vi hörde faktiskt innan här också, men vi har inte plagierat det, utan fångar rummet med stjärnglans och charm. Vi tror att med rätt låtar och coaching i musikbranschens snåriga djungel så kommer personen i fråga att gå en ljus framtid till mötes. Och vi säger grattis till 12 poäng, Sandra. Sandra får ytterligare 12 poäng och blir Fyrfäktare vinnare 2005. Grattis, Sandra! Wow! Och det behövs lite kvinnlig fägring. Förstår du hur stort det här är? Nej, jag fattar nog inte det än, tror jag inte. Det här är helt sjukt. Hade du vågat hoppas? Nej, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag gråter. Är du beredd på att ta emot publikens jubel? Sanna, vi måste gå upp på scenen. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Nu kör vi! Otroligt nyfiken nu, Sandra. Vad går genom ditt huvud nu? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska säga. När börjar du hoppas riktigt ordentligt nu? Alltså, när jag började hoppas. Det var väl kanske när Patrik sa att jag redan hade vunnit. Och då kunde jag inte räkna. Så jag vågar inte tro det. Fast lite. Vi undrar ju alla, hur kommer du fira?
Ja, det ska bli fest, säger de. Eller hur? Supergrattis, Sandra! Vi kommer så mycket av i framtiden, är helt säker på. Du har gjort ett jättebra jobb på Fame Factory. Det har ni alla. Alla elever har varit jätteduktiga. Tack alla ni som har följt Fame Factory här under hösten. Vilken fantastisk säsong vi har haft, eller hur? Helt fantastiskt. Tack så mycket. Jag tycker vi lyssnar på Sandra en gång till. One last goodbye! The heat is turning on. I can feel that something's going on. Something in your eyes that tells me you feel the way I do. Come on, baby, tonight it's me and you. Stort grattis till Sandra. Fame Factory lever vidare på hemsidan www.famefactory.tv3.se och naturligtvis genom musiken som du kan ladda hem redan nu på en gång, också det på hemsidan. Närmaste kväll varvar vi ner med långfilm, så gott det går i alla fall, med Adam Sandler i spetsen i Mr. Deeds alldeles strax. It's me and you. Oh,